Konflikten i Mellanöstern går in i 3:e veckan. Kinneviks vd-manöver väcker frågor och så är det en spänd väntan inför flertalet räntebesked i veckan. Välkomna till Börsfrukost. Det är en ny handelsvecka och vi har dubbelt uppställ här i studion. Paretos analyschef Georg Attling och EFNs analytiker Peter Hedlund. Varmt välkomna. Tack så mycket. Det är väldigt kul att ha er här. Mindre kul att vi inte ser någon lösning i sikte direkt i Mellanöstern. Nu så har ju helgen attackerat oljelogistiknavet Kargön utanför Iran, Peter. Precis, och det är hjärtat av Irans oljeexport, där 90% av deras olja går. Men man har bara attackerat de militära anläggningarna där. Man har inte gett sig på infrastrukturen, så att den är fortfarande intakt. Skulle man slå mot den, då skulle Iran förmodligen svara genom att slå rätt hårt mot alla annan oljeproduktion i närheten också. Men sundet är fortfarande stängt och där vill ju Trump att man ska få lite hjälp nu av Australien, Japan och EU-länderna. Men det verkar lite kallt på den här fronten, så vi får se om han hittar någon lösning där. För om inte det här sundet öppnas snart så har vi ju problem. Och Trump varnar ju för att NATOs framtid kan bli mycket dålig om man allierade då inte hjälper till att öppna sundet. Georg, nu är vi inne på ett par veckor av den här oron. Börsen fortsätter vara lite volatil. Hur går dina tankar? Mest att det är naturligt att så länge inte det här är löst så kommer vi ha en väldigt volatil marknad. Om man tänker det som mycket av oljeprisuppgången slår ju direkt på oljebolagen och så vidare. Men den indirekta effekten som är relevant för alla bolag egentligen är ju att det driver på en starkare dollar. Här har vi haft en ordentlig valuta mot vind från en stark krona mot dollarn och nu börjar den reverseras lite, så vi har haft väldigt många förlorare på en svag dollar och nu blir väl de vinnare istället. Så det är väl det jag håller mest utkik på i mitt universum bolag jag täcker. Och Brent-oljan har ju parkerat över $100, kostar nu $106 fatet. Jag tänker att det här spär på risken och oron för en inflationsuppgång, Peter. Det gör det ju. Som sagt, om ändå de vinner på dollarn så kanske de förlorar på att konjunkturen tar stryk då, för det är en rejäl smäll mot allt cykliskt på det sättet. Egentligen hela ekonomin faktiskt. Så att det är klart det är besvärligt. Besvärligt också i Kinnevik. Igår så meddelade ju bolaget att vd Georgi Ganev lämnar på dagen och att det är styrelseledamoten Rubin Ritter som går in som tillförordnad vd. Georg, hur ska man tolka det här? Men det är inte helt lätt tolkat. Å ena sidan så tror jag att lösningen som sådan är ganska bra och hade mottagits väl om den gjordes i samband med att Ganev då aviserade sin avgång i november förra året. Rubin Ritter är ju gammal co-vd på Zalando, hoppade av där på piken 2021, hade liksom en väldigt bra session där dessförinnan och att han då ska göra en djupdykning i organisation och i portfölj. Jag tror att det är det marknaden vill se. Men timingen är ju uppseendeväckande just med tanke på den blankningsrapport som kom förra veckan, och det är svårt att tolka det här på något annat sätt än att det här är lite en följdeffekt av det. Och det kanske känns mindre bra att man agerar lite i affekt på förra veckans nyheter. Jag ställde faktiskt frågan till bolaget just med den här, liksom, om det finns någon koppling, och då så valde man att bara svara att man inte kommer lämna några ytterligare kommentarer till blanka rapporten jämfört med det som man redan har sagt. Men man säger ju också att man ska göra en grundlig och opartisk utvärdering av teamet, och det är Rubin Ritter som ska göra den här. Hur opartisk kan man vara när man dels sitter i styrelsen och går in som tillförordnad vd? Helt opartisk är det väl svårt att vara. Jag tror dock kärnan i det här, det är inte att du ska komma in och vara helt oberoende. Dels Rubin, han har inte varit i Kinnevik så länge, kom in i styrelsen förra året. Men det viktiga här är ju att du adresserar den oron som har funnits i marknaden. Både på
de innehaven som finns i portföljen nu, men även på organisation och hur man går tillväga i investeringsbesluten. Det har ju fått enorm kritik, så att man genomlyser det är väl inte fel i sak. Vi kommer att prata mer Kinnevik alldeles strax. Samtidigt så öppnar också börsen. Det är en öppning runt nollan. Kinnevik stiger svagt någonstans runt nu handlas väldigt slagigt, får jag säga. Nu steg initialt, nu så tappar Kinnevik lite grann. Peter, vad säger du? Ja, men 1% upp och ner, det är nog inte så mycket att dra några större växlar av. Men det är ju hela grejen vad det kan betyda egentligen. För som du säger, det är lite stressat intryck här. Oberoendet, han har inte varit så länge där, så han är inte delaktig i de här dåliga investeringarna och det här arvet som Kinnevik tyvärr har nu med värdeförstörande investeringar. Jag tror väl att Kinnevik ändå kanske någonstans är så pass billigt nu att det ska ju inte gå ner. Om man nu tror att de inte kommer blåsa bort kassan på något dumt, då har du en substansrabatt på 75% på övriga innehav. Så det finns ju både hängslen och livrem där i de värderingarna. Vi bara tittar på lite andra kursrörelser. Det är ganska små kursrörelser överlag idag, men Dometic stiger lite grann. Där så ska man ha en presskonferens klockan 11 för att berätta lite mer om den här indragna utdelningen som man rasade på i förra veckan. Hemnet backar ungefär 0,5%. Där har UBS höjt sin rekommendation till behåll från tidigare sälj. AstraZeneca stiger 0,7%. Essity svagt ner. Boliden backar 1%. Där fick vi nyheter i helgen om att man har utrymt sin mest lönsamma gruva till följd av hög seismisk aktivitet. Ja, Dometic var ju påpeka där. De borde kanske inte haft den utdelningen de hade, för de är så pass hårt skuldsatta. Och sen var marknaden kanske mer orolig för att de pratar om sämre tider, och då finns det en ny emissionsrisk här snarare än att den här lilla utdelningen försvinner. Men de kände sig ändå nödgade att gå ut nu och förklara beslutet. Så det är intressant att se om de kan helt mer färg på konjunkturen i alla fall. Ja, men mycket spännande att höra vad som sker där. Och vi går ju in i en säsong av liksom stämmor. Vi får utdelningar på G eller då som dras tillbaka. Även en del kapitalmarknadsdagar. Georg, vad ser du fram emot här i veckan? Men det mest spännande den här veckan är väl Evolution, skulle jag säga. De lämnade ju inte utdelningsförslag då under Q4 som man vanligtvis gör, utan väntar in den istället till kallelsen till stämman som kommer nu på onsdag. Så att jag tror väl att man kan förvänta sig utdelning plus återköp i storleksordningen 1,1 miljarder euro. Här har ju det stora snackisen varit hur mycket av de här pengarna ska man allokera till återköp. Och skulle det vara så att man tiltar den mer till återköp än vad man hade förra året, så tror jag att det kan vara bra för aktien. Också ganska intressant med Evolution att vi har sett, det har varit väldigt blankad. Nu har de blankningarna börjat komma ner i år. Samtidigt som spelardatan, när vi tittar på aktiviteten på deras spel, har varit ganska stark i början på året. Så vi har en behållrekommendation på Evolution, men kortsiktigt så ser det faktiskt ganska bra ut med blankare som stänger till följd då av att spelardatan är stark, och man kan då eventuellt få en trigger nu på onsdag när man får mer färg på hur man kommer allokera det här starka kassaflödet från förra året, och man har ju en stor nettokassa också, så då, man har ju mycket svängrum helt enkelt. Det är skillnad då från Dometic som inte har så mycket svängrum, inget alls vad det då verkar. Vi får ju också en del kapitalmarknadsdagar här i veckan. På torsdag så har vi ju flera. Vad ser du fram emot, Peter? Ja, men det är några gamla, men bolag som har haft det tufft i någon period i alla fall. Core, BAG och Ratos, där både Core och BAG faktiskt fått fart på verksamheten nu. Nya ledningar och ser ändå bra ut. Ratos är fortsatt lite blandat, men åt det svaga hållet.
ny vd där, så han har väl säkert en hel del att säga också om vad han tycker och tänker om portföljen och vad man ska göra. Men jag håller med om Ratos framförallt blir väl intressant just med tanke på att de har ju varit på sin förändringsresa under ganska många år och är inte riktigt i mål med den med att avyttra sin konsumentverksamhet och med plantagen i huvudsak och fokusera portföljen mot kärnsektorer. Så det ska bli intressant hur de på liksom ett effektivt sätt kan kommunicera vad hur vägen framåt ser ut när man inte är riktigt i mål med den förra strategiska agendan. Får också, Boliden har också kapitalmarknadsdag, det redan på onsdag. Och sen så är det ju en rad viktiga räntebesked den här veckan. Vi har Fed och vi har Riksbanken kanske framförallt som jag tänker på. Vi pratade lite om oljepriset inledningsvis. Hur mycket kan vi få reda på redan den här veckan? Ja, men det kan bli en hel del, för man pratar också om räntebanan och utsikterna framåt. Och frågan är om man väljer att se igenom och tror att det är en kortsiktig uppgång här i inflationen på grund av oljan, eller om man tror att den kan bli mer permanent och bestående och rent av väljer att höja proaktivt. Det tror jag inte man gör. Då snarare det kanske är någon sänkning i korten, men många oförändrade räntebesked skulle jag tro. Hur mycket tittar du på räntebeskeden? Jag följer dem såklart, sen är jag inte så aktiv att spekulera åt vilken riktning de går. Nej, men jag vill bara nämna, apropå centralbanker, så har vi också banker där italienska Unicredit har offentliggjort ett bud på tyska sektorkollegan Commerzbank. Det här då trots en långvarig tysk skepsis där regeringen har meddelat att man motsätter sig ett köp. Så jag läste en kommentar om att det här troligtvis dras i långbänk snarare än faktiskt blir av. Och vi pratade lite Kinnevik initialt. Nu ser vi att aktien fortsätter backa ner 2% på det här beskedet. Det som jag funderar på är ju, vi har pratat mycket om vad som har varit svårt. Vi har pratat mycket om att man inte gör återköp. Det har varit en hel del ganska dåliga investeringar. Sen är det ganska många investeringar som aldrig har gjorts. Ja, nej, men jag tycker många i marknaden verkligen lyfter den stora kassan som liksom kärnan i Kinnevik och det som man måste försvara så gott man kan. Jag tycker snarare att man kan inte driva ett investmentbolag med halva market cap i nettokassa och inte en tydlig plan vad man ska göra med det. Då finns det ingen anledning att äga det här. Och sen det har ju varit mycket kritik som du säger mot investeringar som har gjorts med all rätt. Investeringarna i Stegra och de här gröna omställningsbolagen har ju verkligen gått åt pipsvängen. Men jag tycker det är nästan lika anmärkningsvärt hur många investeringsmöjligheter man har missat. De har ju haft bara några 100 meter från kontoret svenska AI-bolag som har blivit världssuccéer, Lovable, Legora och så vidare, som man inte har varit med i, trots att man har haft den här starka finansiella positionen. Och det enda AI-bolaget man har varit med i är egentligen Tandem Health. Så att jag tycker det är ett underbetyg att du sedan många år har haft den här agendan att investera i onoterade, snabbväxande bolag och man helt och hållet nästan missar det som har funkat de senaste åren med AI. Man är inte med i några av de amerikanska, Anthropic, OpenAI eller dylikt, och man är inte med i de lokala största succéerna som Lovable och Legora. Så att det är ett underbetyg också. Du har en köprekommendation på Kinnevik. Du säger att det man har missat blir ett underbetyg. Vad vill du ha från Kinnevik framåt? Alltså, om man börjar i varför man har en köp på Kinnevik, då är det ju för att man får ju särskilja lite här på bolag och aktie.
det här aktien handlas på 60% rabatt mot navet, och skulle du exkludera kassan från det så är vi liksom, har vi en rabatt på 75%. Så jag tycker väldigt mycket negativt är inprisat, och att man därmed kan vara positiv till aktierna fast bolaget inte är fläckfritt. Det jag hade velat se, det är ju att du drar igång med återköp. Sitta på en kassa på 7,5 miljard, inte göra återköp trots den rabatten som är. Det skickar en väldigt svag signal om hur man själv ser på sin egna portfölj. Man kan ju inte tro på värdena. Exakt så. Och det är anmärkningsvärt i sig bara att man inte tror på sina egna bokförda värden. Och att de är så pass låga så det inte ens lönar sig att köpa tillbaka aktier. För att när det är som sagt implicit 75% rabatt där. Verkligen anmärkningsvärt. Och man verkar inte kunna sälja dem heller. För då borde man kunna sälja dem på, ja men säg att du säljer dem då på 30-40% av NAV. Så är det ju fortfarande värdeskapande. Och gör återköp i resten av portföljen. Så att det borde finnas mycket man kan göra här. Men ja, det görs inte. Ja. Men så vad vill ni se från Kinnevik nu? Men om man ska centrera det kring 2 huvudargument så är det ju dels att det börjar med återköp, för visst värdena i bäcken är höga, men den här rabatten indikerar att värdena ska ner 60-70%. Det tror jag inte att de ska. Så jag tror det blir det viktigaste, att du börjar återköpa, men sen att du också kan realisera värdena. Och det här kommer ju vara svårare nu än vad det kanske var för 3 månader sedan, givet hur börsen har rört sig, framförallt i de sektorerna där Kinnevik har sina investeringar i mjukvarubolag och i hälsoteknik egentligen. Där har vi sett peer som har klappat ihop totalt i Q1. Så det kommer vara svårt kortsiktigt att sätta något på börsen eller att göra en exit i annan form. Men det är ändå det som jag tror måste ske för att du ska stänga den här rabatten. Ja, jag håller med. Och sen om man absolut inte gör nya investeringar i pressade innehav. Man såg ju nu, det var till exempel, jag tror det var i Q1 där man gjorde MEVs med nya investerare, till exempel med EQT och sånt. Det borde egentligen bekräfta värdet någonstans när man får in nya investerare. Men man vill ju inte se att de lägger in mer pengar i, nu deltar de ju inte i Stegra, eller på att säga att man inte ska göra det i alla fall. Det är ju positivt att man ändå kan backa tillbaka och bli utspädda och ändå realisera det man har. För det är ju en indirekt försäljning kan man säga omvänt. Så att fokus på aktieägarvärde helt enkelt och se till att man gör bättre investeringar framgent. Och bara för att någonstans summera, Ruben Ritter går nu in som tillförordnad vd. Bolaget säger att han inte är en permanent lösning utan bara kommer att vara kvar fram till dess att man hittar en ny. Baserat på helgens manöver, hur sannolikt är det att vdn kommer från bolaget? Tidigare har ju finanschefen lyfts fram som ett namn. Mindre sannolikt skulle jag säga. Skulle det vara så att Samuel då som är CFO nu skulle bli vd så hade du med all säkerhet satt honom som TF-vd tror jag. Så att jag tror att du letar efter någon extern i det här fallet. Och när de beskriver processen i pressreleasen så låter det som att de vill ha någon med ungefär liknande bakgrund som ett Kinnevik vd-uppdrag hade innefattat. Jag läser det som att man vill ha kanske någon som kommer från VC-världen, och här har vi ju de stora VC-bolagen som Sequoia och så vidare, framförallt i USA. Så det kan ju vara det som påverkar det här också, att du tillsätter en TF-vd för att du ser att du inte var på väg att rekrytera någon i närtid, och att du då vill ha någon tillförordnad då innan du hittar den permanenta. Så att jag tror det hade varit rätt väg att gå, att plocka någon extern som har erfarenhet av investeringar i det här skedet. Om man gör det från liksom Sequoia eller någon annan VC-firma spelar väl mindre roll. Men det är det jag tror och hoppas kommer att ske. Ja, och det är väl kanske just det som är problemet här, att man inte har lyckats rekrytera en vd.
För att de man pratar med är inte intresserade, eller någonting som har uppdagats med den här rapporten nu som inte Stenbeck och nya styrelsen visste om. Så man kände att nu vill man ändå sätta igång ett förändringsarbete, och då ska man dit en TF. Man litar inte på att Ganev ska städa upp sin egen röra så att säga. Men man ville verkligen se ett externt namn här som vd, skulle jag också säga. Man säger ju i pressreleasen att man har flera vd-kandidater, men det låter ju ändå som att man inte hittar rätt helt enkelt. Och hellre att processen då tar längre tid än vad man först hade förutspått. Ja, det är svårt att tolka det på något annat sätt. Sen tror jag liksom vd-uppdraget på Kinnevik, trots liksom hur dåligt aktierna har gått senaste tiden, är fortfarande ett attraktivt uppdrag. Så att du inte ska hitta någon kompetent för det jobbet har jag svårt att se. Men att det tar lite längre tid, det beror nog på andra orsaker än att det liksom inte är ett lukrativt jobb för folk att ta. Mycket spännande. Stort tack Georg och Peter för att ni har gästat den här morgonen. Fortsätt följ nyhetsflödet på e5.se eller i vår app. Stockholmsbörsen fortsatt runt nollan. Kinnevik fortsatt svagt ner på de här nyheterna. Klockan 11:15, då är det börslunch precis som vanligt. Hoppas att ni är med oss då också. Trevlig dag. Det här var en produktion från E5. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.